kör vi igen då. Hej och välkomna tillbaka till IFK Värnamo TV. Avsnitt Ingen aning. Idag har jag ju en burväktare med mig. Tobias Carl Mikael Andersson. Stämmer. Det stämmer. Välkommen hit. Tackar. Kul att ha det här. Kul att vara här. Och vi är ju från samma ställe, du och jag. Ja. Vi har faktiskt bott grannar till och med. Vad ser man? Ja. Det hade jag inte koll på. Det hade du inte. Nej. Jag har lekt med din farbror. Asså? Mm, din pappa var lite för ung då. Han fick inte vara med. Men med din farbror. Ja. Och jag var jättevaskad när jag hörde att du var Mikels grabb. Okej. Okay. Micke Sollet var ju målvakt också ju. Precis. Men du slapp det smeknamnet Sollet, det har du inte haft där ute eller? I Frosse har jag det. Jag har haft det så... Det, jag tror det är en sån här grej alltså att alla målvakter i Frosse där kallas för Sollet. vad kan det bero på? Ingen aning. Okej. Okay. Släpp in för mycket mål kanske. Du är 24 år. Yes. Har du fyllt 24 eller fyller du? Ja, jag har fyllt. Du har fyllt. 188 cm kort. Mm-hmm. Är det normalt för en målvakt eller? Jag skulle säga att det är i, vad säger man, lägre graden. Det är det? Ja, det skulle jag säga. Man ska vara... de flesta målvakter är nog en, i alla fall 90 och över det. Åh fy 17. Vad bra då att jag kommer till det sen, för du är bra på dem, men det kompenserar ju det. 88 kilo, lätt. Ja, det är kanske någon kilo för mycket. Det är för mycket? Alltså det är så mycket jag väger inte. Du väger inte så mycket. Nej. Det måste vi snacka med Mange om. Han måste äta upp sig på. Din moderklubb är ju Frosseda IF. Yes. Du har spelat i utöver IFK Värnamo då, även i Gnosjö och i Ljungby. Ja. Fast det var en kort period. Det var en kort period. Ja. Men du har ändå registrerats på Ljungby en gång i tiden. Ja. Ja. Men du fick väl egentligen riktig matchning förra året i Gnosjö. Mm. Det var väl 2016. Där du blev målvakt på riktigt. Ja, precis. Det stämmer va? Det kan man säga. Ja. Ni kanske märker att det är något helt annorlunda med Tobbe här idag. Det är inte det att han har klippt sig, rakat sig eller ätit upp sig ett kilo. Utan han har ju en helt vanlig matchtröja. Hur känns det att inte ha en målvaktströja? Nej, det känns bra. Det gör det. Kanske skulle jag testa och spela lite. Ja, varför inte? Nej. Det är nog bäst jag håller med målet. Men du var snygg på det. Ja. Känner du obekväm eller? Nej, jag känner mig ganska bekväm faktiskt. Du gör det? Mm. Ja, det är gött. Vi ville överraska och visa att han passar även i en vanlig tröja och inte bara en målvaktströja. Jag tog ju reda på lite vad som skrivs om det ute på nätet här. Vad dina styrkor och dina svagheter är. Mm. Du är spänstig. Du har en väldigt bra speluppfattning. Men framförallt så har du en väldigt, väldigt bra målvaktsteknik. Mm. Men din fysik är inte, det är din svaghet, din fysik. Mm. Och detta är väl då jättegammalt då, gissar jag på då va? Ja, det är nog något år gammalt i alla fall. Och nu är du vältränad? Ja, det tycker jag. Det har jag väl alltid varit. Men fysiken är kanske mycket bättre. Kanske har vägt något kilo lätt kanske innan. Men den tycker jag är ganska bra nu. Mm. Kör han hårt med Mange där eller? Ja, det gör. För jag tycker liksom att när man tittar på alla andra så står de har en lätt passningsövning och så. Medan ni målvakter, ni springer som illra hit och dit och slänger er på bollar. Och... Nej, precis. Det utspelarna brukar ju säga att vi inte springer och att vi inte tränar så hårt. Jag skulle vilja påstå tvärtom. Absolut, de är välkomna och testa på det för att se vad de säger sen. De träningar jag har sett så tycker jag att ni jobbar nästan dubbelt så mycket som alla andra. Alltså. Ja, det skulle jag säga. Det är inte en lugn sekund. Nej, vi kör på. Mm. Härligt. Serien har ju inte börjat sådär jättebra. Även om vi har spelat bra så har vi inte fått med oss poängen vi förtjänar. Mm. Och sen har vi gjort två mindre bra matcher då. Vad tycker du? Nej, jag håller med. Vi gjorde de första två matcherna mot Gävle Geist. Vi spelar bra. Skapar ganska mycket chanser men får inte in bollen. Mm. Och sen släpper vi in kanske lite för mycket mot vad vi ska jämfört med vad de andra lagen skapar på oss. Mm. Tycker jag. Sen AFC var ju en... Ja, jag vet inte. Det var... Ja, men sådana matcher har alla lag för. Ja, men det kommer ju. Och ja, de var mycket bättre än oss. Och det var en sån match bara. Mm. Och sen var det Varberg va? Ja. Tycker jag vi gör en helt okej match.
Vi kämpar oss lite och 3 poäng var viktigast i den matchen. Kan inte spela så jättebra hela tiden, men tyckte det var lugnt och kontrollerat. Sen Landskrona, jag vet inte riktigt vad som hände där. Jag tycker vi spelar ganska jämnt. Jag tycker det går lite långsamt. Och sen vi slarvar egentligen på de 2 målen de gör. Jag håller helt och hållet med dig. Och det här med långsamt, det fick jag ju höra ganska snabbt efter matchen. När man står vid sidan av plan som jag står då och fotar lite, så då får man inte den feelingen om det går fort eller inte. Mm. Utan man tycker att men det är nog inte så dåligt tempo. Men sen när man hör efteråt att det var jättedåligt tempo då. Mm. Sen håller jag ju också med dig om att mellan straffområdena så var det lika bra eller lika dåligt, vilket du vill. Men däremot i de båda straffområdena och särskilt framåt så är vi lite idéfattiga. Mm. Och vi är inte så skärpta. Nej. Och på de målen som de gjorde på dig så hade du ju inte en chans på något idag då. Nej, det var ganska svåra situationer. Ja, men han stod rakt framifrån från 12 meter och dunkade in den första och den andra. Mm. Så då måste du följa, då sätter han i det hörnet du kom. Nej, så. Men nu blickar vi framåt. Mm. Vi har ju Norrby på måndag. Yes. Har du varit ner och kollat på planen? Nej. Jag hörde att de hade klippt den nu, så att det är ju positivt. Absolut. Det betyder att det växer på det. Så vi hoppas ju att den ska gå här hemma. Mm. Förhoppningar där? Vad säger du om det? 3 poäng. Det är det viktigaste. Och sen klart är det en lite dålig, lite sämre gräsplan, så kanske man inte kan hela tiden spela och kanske man kör lite enklare. Mm. Så, men som sagt, 3 poäng är viktigast och nu ska de få lida för att vi var lite sämre i Landskrona. Mm. Det är ju klart, det är ju inte bara de som får lida med sämre plan, för det, nej. Vi försöker rulla boll så det blir ju liksom, drabbar ju även oss. Absolut. Men jag håller med dig och jag gillar det. Det ska bli 3 poäng. Absolut. Och nu har ni fått en hel träningsvecka. Mm, ja. Har ni haft en bra genomgång efter Landskrona-matchen? Ja, vi gjorde det klart det i tisdags. Då. Mm. Så gjorde vi klart, den gick igenom vad som var mindre bra och som var bra. Och sen lade den till handlingarna. Ja, jo, men det är bra. För man ska gå igenom och sen ska man, det är historia nu. Det ska aldrig ske igen. Precis. Du har ju tuff konkurrens. Du har ju 2 stycken juniorer som flåsar dig i nacken hela tiden. Känner du det? Ja, absolut. Förra året spelade du alla matcher, va? Ja. I år har du missat den. Missade den. Hur kan det gå att bli för 7? Nej. Alltså, jag kan ju köpa att du är lite snuvig, men feber och sånt, nej. Nej, det var... Men det gjorde ju Filip en bra... Ja, absolut. Bra inhopp istället för dig där. Ja. Det hade nog inte någon skillnad om jag spelade, så... Det gjorde han bra. Annars var du på väg att bli en ny Engström där. Vad heter han i Trelleborg? Som var hos oss. Som har spelat samtliga matcher nu i 3-4 år. Ja, det är inte dåligt. Det är imponerande. Det är helt otroligt. Ja. Aldrig varit sjuk, aldrig varit avstängd. Nej, har du fått någon varning någon gång? Ja, jag fick en förra året. En. Ett gudkort. Jag hittar alltså inte detta om dig på nätet. Nej. Nej, det var en ganska onödig varning, så det var tur att hitta det. Okej. De onödiga varningarna räknas också. Jo, så är det. Jag har ju letat lite bilder och så på dig då. Mm. Jag har ju mycket bilder på dig, men jag vill ju ha lite annorlunda bilder då. Ja. Det här är Tobias. Och det är inte förra året och i år, men jag måste ju fråga dig. Där, på den bilden, så finns det ju inte tendens till ett hårstrå i ansiktet. Nej. Hur många år senare är det? Det är förra året. Det är förra året. Och det är nog 2013. Så det är du menar att du har odlat så mycket skägg bara på de här korta åren? Mm. Det är helt makalöst. Ja, faktiskt. Det är faktiskt inte rakt med en gång däremellan. Så det är allt jag fick ut på 3 år. Från 2013 till 2017 så blev det i alla fall en rand runt munnen på honom. Helt otroligt. Men det är kul att nu blir du lite vuxen med det här. Ja, precis. Jag väntar ju på... Få ut skägget. Ja, precis.
Mange, din idol, där du siktar på att ha samma skägg som honom. Ja, precis. Och funderar på att göra frisyren likadant på håret. Men, så, men det kommer. Fantastiskt, underbart. Tobias, tack så mycket för att jag fick låna dig. Ni tränar ju om en stund, så då måste ni byta om. Tack. Tusen tack för att du kom. Tack, inga problem.